hejsan, det är Hanna här. Vilken fantastisk dag det har varit idag. Jag har sluppit gå ut, för ute är det inte fantastiskt fortfarande. Jag har haft ett fantastiskt träningspass här hemma. Jag har pratat med 2 underbara svenskar som jag inte hade träffat tidigare, som hade bokat in sig på fika med mig. Det kan man göra på 10xcoaching.live om man vill. Och det har varit, liksom, jag har tänkt på såna här saker som livet, hur det har hänt, hur allting har förändrats från att jag var, hur gammal var jag? 20, och bestämde mig för att det här livet som jag lever nu, det här livet som jag har slagit in på att leva, är inte livet som jag vill ha. Det är inte så jag vill ha det i mitt liv. Så när jag var 20 så tog jag en chans och råkade få ett jobb på en cruise ship. Jag var rätt person på rätt plats, och så har jag alltid varit bra på att le. Så jag fick ett jobb som blackjack dealer på en cruise ship. Och de bad mig infinna mig i Helsingfors inom en vecka. För att då hade de en båt som de hade byggt i Helsingfors som skulle köra över till, eller segla över till Florida, till Miami. Och på båten skulle de träna mig deal blackjack. Så jag fick lära mig deal blackjack, och på den här båten efter några månader så träffade jag en man som klev in, och direkt när jag såg honom så såg jag i det här att jäklar, nu kommer inte jag tillbaka till Sverige. Det där var min man. Jag träffade honom när jag var 21 och vi har varit tillsammans sedan dess. Så Lisla, hej för dig. Men vet du vad i sambandet med vad jag tänker på sådana här saker, att våga göra sånt som man egentligen inte är bra på. Att man vågar kliva in i en äventyr som man liksom inte vet var man landar någonstans. Ibland måste man ju vara modig nog att verkligen släppa taget, att verkligen kliva in i en ny roll. Och pröva lite nya saker. Våga. Jag gick på universitetet, jag hade tänkt bli gymnasielärare. Jag gick ju för fasiken på ekonomisk, men jag hade planer på att byta till att bli gymnasielärare. Så jag tog en chans, slutade med det här livet som jag levde, hoppade på en båt och jobbade på en cruise ship. Och det är lite samma saker som jag har gjort många gånger i mitt liv. Jag har bytt, jag har styrt om, jag har styrt rätt, jag vill pröva det här, jag vill göra det här. Och det är en sak som har fungerat till min fördel. Jag lever ett liv som jag älskar att leva. Och en av sakerna som jag vill att du ska fundera över, om det här är någonting som passar för dig också, det är det här med att våga satsa på dig själv. Våga tro på att jag har aldrig varit bra på matematik. Jag blev bra på att dela ut blackjack och all matematiken som man behöver göra med det där på nolltid. Du kan bli bra på andra saker. Jag har klivit ut, råkade få ett jobb som innebar att jag behövde föreläsa varenda vecka. Och jag berättade för min mastermind-grupp tidigare att det innebar ju i början att jag typ hade diarré 2 dagar före varje föredrag som jag höll, för jag var så jävla nervös. Men jag vågade släppa taget av min bekvämlighetszon och våga mig in. Det är samma sak som och det här med att hålla föredrag för större och större grupper har ju blivit någonting som jag kan ju göra det här i sömnen. Du kan väcka mig, jag kan kliva upp och jag kan hålla låda. Men jäklar vad nervös jag var i början. Jäklar vad dålig jag var på det i början dessutom. Men jag vågade och jag lärde mig och jag blev bättre och bättre och bättre. Och det är samma sak med var du än befinner dig i ditt företagande just nu. Så är det exakt samma sak som du behöver göra. Du behöver verkligen kliva in i rollen som: det här är vad jag gör. Det här är vad jag är förbannat bra på. Det här är vad jag levererar till mina klienter. Det här är hur jag kan hjälpa de här människorna som har exakt rätt förutsättningar för mig. Det här är någonting som jag är så förbaskat bra på. Och jag förstår att det är svårt som svensk som har fått lära sig att man inte ska säga att man är bäst på saker och ting. Man ska inte ens tycka att man är bäst på saker och ting. Det var en av de sakerna som jag reagerade på som svensk som kom hit till Kanada. Och när jag var 23, jag vet inte hur gammal jag var när jag fick mitt första barn, 22 kanske. 22 var jag.
Och när Oliver föddes så var jag med i såna här playgroups och det var massor såna här, man skulle träffas och umgås med andra kanadensiska mammor. Och när deras barn gjorde bra saker så var det inte liksom, det var liksom verkligen sätta den här ungen på en pedestal och det var high five, you're awesome, you're the best, I love you, you're awesome. Och klappa i händerna och alla skulle titta och de tog kort på sina barn och det var ju liksom så fenomenalt. Och som svensk så var man liksom, wow, vad mycket beröm barnen får. Det var liksom, visst berömmer vi också våra barn, men inte på samma sätt. Så jag tror att som svensk så har vi lite uppförsbacke i det här när det gäller att våga kliva ut och säga det här är vad jag är bäst på. Du behöver komma till mig. Vill du ha de här resultaten? Och den här personen som du riktar dig till har de här egenskaperna som du kan sälja in. Då behöver du ställa dig där och säga att yes, jag kan hjälpa dig leverera de här resultaten. Jag riktar mig till en viss speciell människa. Jag kan hjälpa dig få de här resultaten. Känna på det här viset i livet. Och det där är en sak som du behöver kliva in i, som du behöver öva på, som du behöver tillåta dig själv att bli bättre på allt eftersom. Precis som när jag började hålla föredrag eller deal blackjack. Jag var väl fasen inte en bra blackjack dealer första veckorna på båten liksom. Att våga kliva in i och känna att nu är det här jag gör. Fake it till you make it, det ligger en hel del i det faktiskt. Fast jag brukar föredra att säga agera som om. Så vad jag vill att du ska göra, hej Angelica, det har jag Facebook Messenger med idag ju om Anit och superfoods och energi och massa bra saker. Så vad jag vill att du ska göra nu, i och med att du ska sälja mer i mars, så behöver du kliva in i den här expertrollen. Du behöver bli säker i din roll. Du behöver tänka att okej, jag säljer de här sakerna till de här personerna och jag vet att de kommer få resultat av att jobba tillsammans med mig. Och för att de ska förstå det så behöver du visa att du har en sån confidence i både dig och i dem. Och då i början, för vi måste ju börja någonstans. Vi måste ju få lov att liksom öva oss lite. Och det är därför jag säger det här med att är du coach så börja med one-on-ones. Jag har hur många timmar som helst med bara individuella coaching sessions. Liksom 15-16 år av sånt. Innan jag tog det skalade upp till liksom grupper och mer sådana här grejer. Man måste börja någonstans, man måste skaffa sig skills. Men det finns också en element av om du inte har confidence, om du inte har lärt dig, om du inte har skaffat dig en mindset att ha confidence, hur gör du då? Då behöver du helt enkelt agera som om du redan hade confidence. För att om du det spelar ingen roll vad du jobbar med, om du är en coach, om du är en konstnär, om du skriver böcker, alla sådana här saker. Kan du vänta lite med det, Maja? Och alla sådana här saker. Maja undrade om hon kunde fixa en kaffe, men jag tänkte kan du väl vänta med en stund. Alla de här sakerna, det är ju som att är du i en skoaffär så tänker du inte att du ska gå och köpa ett par skor som ser okej ut. Du tänker inte att det är ju i alla fall ett par skor. Utan du letar efter ett par skor som ser bäst ut. De där skorna, de vill jag ha. Okej, och alla de här andra skorna som bara är skor, de håller ju bara dörren öppen för att du ska köpa de där som är bäst. Exakt samma sak händer när du är ute i social media. Du levererar värde, du hjälper folk, du coachar, men du har inte den där level of confidence. Det är som att du ställer dig och håller upp dörren för den där coachen som har confidence. Som agerar som om de har i alla fall. Eller den där som gör att, för när du jobbar med någon som har den här känslan av säkerhet så är de trygga i både sig själv och med dig. De vet att du kan få resultat. Så det där är en sån himla viktig sak att öva på. Agera som om. Agera som om du hade den här confidence. Agera som om du var den här experten. Så att det är dig de handlar om. När folk är redo att köpa det här som du erbjuder så är det du som är experten. Det är du som är de snyggaste skorna för 17 liksom. Så självklart ska de då köpa av dig, eller hur? Så det här var
långt sätt för mig att säga att du måste acceptera att det du håller på med, det är du bäst på. Och du kan bara vara bäst på vad du håller på med när du levererar den där saken som du känner att det här är vad jag älskar passionerat att få leverera den här saken. Jag vill ha impact, jag vill förbättra världen. Och den saken har du, och den saken kan du leverera till exakt rätt person. Den där som har alla de rätta egenskaperna. Den där som är den här personen som kan få resultat av dig. Så de där två sakerna. Och sen det här sista med att det måste vara hållbart för dig också. Du måste kunna fortsätta leverera på det här viset många, många gånger. Så det är då du kan vara bäst. Du kan inte vara bäst på de här sakerna som du inte riktigt trivs med att göra. Du kan inte vara bäst på att, massa arga gubbar, Therese. Sluta, jag vill ha hjärtan istället. Du kan inte vara bäst på det här med att leverera fel sak till fel människa helt enkelt. Då kommer ingen av er, varken du eller din klient, bli nöjd. Så det gäller rätt människa, rätt produkt och ut och sälj för 17 gubbar för mars. Alltså jäklar vilken månad det ska bli. Jag hoppas att du har, okej, det ser bättre ut nu, Therese. Jag älskar alla hjärtan som kommer. De gillar jag. Men du fick ju uppmärksamhet på andra sidan. Okej. Ha det så bra allihopa och tack för att ni finns. Och vi ses här imorgon.